Hey allihopa! So for all of you who are taking classes in Swedish, here are some useful phrases for the classroom that for sure will impress the teacher. I'm gonna first say them slowly one time and then faster, like a native speaker would say them. But before we start, make sure to subscribe to this YouTube channel and follow me on Instagram for more Swedish content. Nu kör vi! Då sätter vi igång. Då sätter vi igång. Förlåt att jag är sen. Förlåt att jag är sen. Har du en penna som jag kan låna? Har du en penna som jag kan låna? Kan jag slå mig ner här? Kan jag slå mig ner här? Vilken sida i boken är vi på? Vilken sida i boken är vi på? En sekund. Jag måste bara skriva en anteckning. En sekund. Jag måste bara skriva en anteckning. Ursäkta. Jag har en fråga. Ursäkta, jag har en fråga. Vad betyder ordet lagom? Vad betyder ordet lagom? Ursäkta, kan du hjälpa mig med en av meningarna? Ursäkta, kan du hjälpa mig med en av meningarna? Kan du förklara vad uppgiften handlar om en gång till? Kan du förklara vad uppgiften handlar om en gång till? Hur gör man här? Hur gör man här? Jag förstår inte det här ordet. Jag förstår inte det här ordet. Jag förstår inte den här meningen. Jag förstår inte den här meningen. Förlåt, kan du upprepa det sista som du sa? Förlåt, kan du upprepa det sista som du sa? Kan du översätta vad det står i början av texten? Kan du översätta vad det står i början av texten? Ursäkta, jag ser inte vad det står längst ner på tavlan. Ursäkta, jag ser inte vad det står längst ner på tavlan. Är det okej om jag sätter mig närmare tavlan? Är det okej om jag sätter mig närmare tavlan? Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Har vi någon läxa till nästa lektion? Har vi någon läxa till nästa lektion? Tack för idag. Det har varit jätteintressant. Tack för idag. Det har varit jätteintressant. I hope you'll find this useful. Is there any other phrase you think people should know before joining a Swedish class? Let us know in the comments. Vi ses!